Nu på torsdag så ska vi ha en releasefest för Platåbergens geopark i Kulturhuset i Grästorp. Där du får mer information om Platåbergens geopark och får möta några aktörer som jobbar med geologi och besöksnäring i vårt område. Kinnekulle är ju väldigt unikt i många avseenden. Det är ju ett av de mest botaniskt mest intressanta vi har i Sverige. Eftersom så många naturtyper finns på en jättebegränsad yta. Bergväggen i stenbrottet här i Kinnekulle representerar 10 miljoner år av geologisk tid. Och kalkstenen här blev avlagrad för ungefär 460 miljoner år sedan när vi låg söder om ekvatorn i en grundtropisk havsmiljö. Vi vill väcka uppmärksamhet runt Platåbergens geopark och markera att projektet är igång nu och få folk uppmärksamma på att det är ett unikt geologiskt landskap här som vi kommer söka en internationell status för. Det här är Råbäcks stenhuggeri som är en del av den gamla stenhuggartraditionen på Kinnekulle. Och de är också en samarbetspartner i geoparken som kommer närvara på releasekvällen på torsdag. Det jag företräder stenhanteringen som är sekelgammal ju. Jag kan nämna att det byggdes 500 kyrkor mellan 1100 och 1250. Alla i sten. Så att traditionen är mycket gammal.